Hej och välkomna till majdagen. Nu en halvtimme framöver så ska vi prata om förskolelärarprogrammet. Och jag som modererar här heter Amanda och jag är lärarstudent här på LiU. Om ni har några frågor under tiden så skriv dem i chatten så kör vi lite frågestund i slutet. Och om det är några frågor som vi inte svarar på så kommer vi kontakta er för de svaren. Med mig har jag en riktig expertpanel och jag tänker att de ska få presentera sig själva. Vi börjar med dig, Jeanette. Hej, jag heter Jeanette Sjöström och jag jobbar som studievägledare här på Linköpings universitet. Jag heter Johanna Freid och jag är programansvarig utbildningsledare på förskollärarprogrammet på LiU. Och jag heter Saga och jag är förskollärarstudent här på Campus Norrköping. Härligt, kul att ha er här. Jag tänker att vi börjar lite från början. Förskolelärarprogrammet, Johanna. Vad är det för någonting? Jo, det är alltså ett program på högskolenivå som man läser för att bli behörig förskollärare. Och som förskollärare så arbetar man ju i förskolan med de yngsta barnen 1-5 år. Deras utveckling, lärande och så vidare. Man följer barnet hela dagen. Förskolan i Sverige har ju en egen läroplan så man jobbar mycket liksom aktivt med undervisning, utbildning på olika sätt. Och på förskollärarprogrammet så läser man 3,5 år. Man läser 100% på våra program. Så det man läser heltid, alltså 40 timmar i veckan. Och alla som läser till förskollärare läser samma sak. Till skillnad från till exempel om man läser grundlärare mot fritidshem, då väljer man ett ämne. Men blir man förskollärare, då blir man förskollärare. Då blir man liksom behörig att undervisa i både matematik, svenska och så vidare i hela förskolan. Just det. Och vad läser man? Kurser? Läser man ämnen? Läser man... Har man någon praktik? Hur ser det ut? Man läser det så läser man kurser som är inom något som heter utbildningsvetenskaplig kärna. Och de kurserna de är ganska lika över alla lärarprogrammen. Fast de, beroende på vilket område man är inom då, så varierar de såklart. Så läser man förskollärare då läser man utbildningsvetenskaplig kärna kurser mot förskolan. Till exempel utbildningshistoria, förskolans utbildningshistoria. Man läser dokumentationskurs, man läser om utvecklingspsykologi. Och så vidare, en del teori, metod och sen så skriver man en uppsats i slutet. Det har liksom med utbildningsvetenskaplig kärna att göra. Sen läser man förskolepedagogiska kurser också och det är ganska många poäng som man läser. Alltså många kurser förskolepedagogik. Och där har man under andra året till exempel så läser man både svenska och matte, naturvetenskap och teknik. Fast då mot förskola. Så man läser inte bara naturvetenskap och lär sig massor om det. Utan man lär sig hur man kan undervisa naturvetenskap i förskolan. Sen så har man praktik eller VFU, verksamhetsförlagd utbildning. Då är man ute på en förskola och det gör man i totalt 20 veckor under programmet. Och det är uppdelat då på kortare delar. Så i början så har man en ganska kort VFU-period redan efter några veckor. Så man får vara ute en vecka och se vad är en förskola för någonting, hur fungerar det i förskolan. Sen så under andra året eller andra terminen och sen kommande terminen så är man ute flera veckor. Och då är man på en förskola tillsammans med en legitimerad förskollärare som då är ens handledare. Just det. Så lite blandat vad man läser och vart man är och vad man gör. Så. Precis. Och någonting som många uppskattar med förskollärarprogrammet är just det här att man får både läsa teori och ha praktik. Att man kombinerar teori och praktik hela tiden. Dels att vi liksom jobbar praktiskt på campus så att vi både läser men också jobbar praktiskt med drama till exempel. Men också att man har de här VFU-perioderna som man går ut och omsätter där man har lärt sig teoretiskt i praktiken. Just det. Det låter ju suveränt. Om man nu har sökt då förskollärarprogrammet. Det är mycket att hålla koll på så här på våren. Mycket datum och tankar som snurrar. Vad skulle du säga är det absolut viktigaste, Jeanette, att tänka på nu när man har sökt och väntar på det här beskedet? Har man kurser som inte är betygsatta och klara så är det viktigt att de blir kompletterade. Man har ju skjutit lite på det här datumet nu utifrån rådande pandemi. När man gjorde sin ansökan så sökte man till förskoleprogrammet via www.antali.se. Och där finns alla datum sammanställda väldigt tydligt. Så att det är det viktiga. Gå in på antagning.se, kolla av datum där. Om det är något datum man ska ha lite koll på i huvudet så är det den 23 juli. Det är sista svarsdag.
För det är viktigt att komma ihåg att man behöver svara på sitt antagningsbesked och tacka ja om det är så att man vill påbörja studierna här i höst. Så 23 juli är bra att koll på att gå in på antagning.se. Just det. Så hålla lite koll på antagning och hålla koll på att svara på det beskedet man får. Precis. Mm, absolut. Sen förutom datum och sådär så är det mycket annat som snurrar, eller hur Saga? Mm. När man börjar som ny, man ska bli student, det är mycket tankar, mycket nervositet. Mm. Vad skulle du säga är den största skillnaden från att plugga på gymnasiet till att plugga på universitetet? Ja, den största skillnaden är väl framförallt att man har valt vad man vill jobba med i framtiden förhoppningsvis. Och därför så kanske man har ett intresse för det man studerar och väljer att studera. Det är väl största skillnaden skulle jag säga, att det är mer inriktat på det du vill arbeta med. Mm. Vilket underlättar enligt mig. Mm. Det blir roligare att studera då helt enkelt. Mm. Sen finns det ju massa roligt i studentlivet och massa kul att hitta på. Så att det är annorlunda skulle jag säga på många sätt. Och just studietekniken och sådär, är det liknande gymnasiet med lärare och sådär? Eller hur funkar det på universitetet? Ja, alltså man har ju, det är inte likadant att man har liksom en sån klasslärare som är för ens klass, utan man har ju programansvarig som har koll på programmet, och sen har man ju kursansvarig som liksom ansvarar för enskilda kurser. Men annars har man ju olika föreläsare, man har olika seminarielärare, och det är ju mycket eget ansvar upp till en själv att studera och ta tag i det och göra det man ska. Det. Så det liknar inte riktigt gymnasiet på det sättet, utan det är mer ens egna ansvar och så. Mm. Så lite större eget ansvar när man kommer till universitetet. Mm. Så. Mm, absolut. Om man nu kommer då från gymnasiet och man har tankar att är det här tillräckligt där jag har med mig för att börja plugga? Är det så att man ska kunna allt direkt när man kommer in? Hur ska man tänka där, Jeanette? Vad krävs av en ny student? Jag tänker att man har rätt förkunskaper när man har sökt och antagits till programmet. Men mitt tips är nog att verkligen tänka till att det är heltidsstudier man antagits till och avsätta den tiden. Mm. För precis som Saga var inne på så är det ju friare att plugga på högskola och universitet. Dagen är inte lika styrd som på gymnasiet. Så att verkligen ta sig tiden att förbereda sig inför föreläsningar och även tid att reflektera, diskutera med studiekamrater och seminariegrupper, det som har gått igenom under lektionstid exempelvis. Det är jätteviktigt tänker jag för att studietiden ska bli rolig och givande. Mm. Man gör en investering i sig själv och att inte liksom krångla till det och börja söka massa extra fristående kurser eller extra jobb parallellt liksom första terminen, utan verkligen ta sig tiden att bara få förkovra sig i det här på ett bra sätt. Då brukar studietiden bli både rolig och givande samtidigt. Just det. Så det finns ingen press att man ska känna att man redan ska ha koll på allting när man kommer till universitetet? Så. Nej, det lär man sig under resans gång. Mm. Och det finns många stödinsatser man kan få kring de bitarna också, så att första terminen blir riktigt bra. Just det. Och förskolelärarprogrammet finns ju det som kallas för decentraliserat, Johanna. Mm. Vad betyder det för någonting? Mm. Förskollärarprogrammet, det ges, vi har liksom huvudparten av vår utbildning här på Campus Norrköping som ju hör till Linköpings universitet. Men sen 2019 så har vi också decentraliserat vårt program, och det betyder att den undervisning som vi bedriver här, den strömmas, alltså den sänds live till studenter som då sitter på några andra olika orter. Så nu i höst till exempel så kommer vi ha studenter som börjar på programmet som bor i Västervik och som är i Västervik, och så kommer vi ha studenter som då är i Hultsfred. Och de tillsammans då kommer utgöra en gemensam studiegrupp. Även om de sitter på sina egna campusar så kommer de ha till exempel seminarieundervisning tillsammans. Fast läraren kommer sitta här i Norrköping. Så precis som ni som sitter hemma nu och tittar på oss. Om ni tänker er att ni är decentraliserade studenter så sitter vi här och är lärare och så tittar ni på oss. Men någonting som skiljer sig ifrån vad vi gör här nu och vad ni gör hemma, det är att när man är decentraliserad student så sitter man tillsammans med sin grupp. Man sitter inte hemma själv på sin egen kammare. Mm. Så det är inte distansstudier. Utan decentraliserade studier innebär att man sitter på ett annat ställe, man tar del av undervisningen strömmat, men man gör det tillsammans med andra studiekamrater.
Och det ser ju vi har haft det centraliserat nu ett par år, och de studenter som läser där, det blir väldigt tajta grupper, väldigt duktiga studenter, det går bra för dem. Så att man ska inte vara orolig om man är decentraliserad student, utan det blir bra det också. Just det. Behöver man komma till Norrköping någonting då, eller hur funkar det? Ja, vissa gånger så behöver man faktiskt åka upp. Mm. Och det är om vi har ett moment som är svåra att göra på ett bra sätt genom en kamera. Till exempel om man ska ha en dramaverkstad, så blir det inte lika bra att göra det decentraliserat. Utan då får man komma upp till Norrköping och så gör man det momentet här. Men då försöker vi samla ihop flera sådana moment till en och samma dag. Så under en termin kanske man åker upp 2 gånger. Så man åker upp över dagen 2 gånger och tar del av undervisning. Och då får man ju såklart träffa flera lärare. Man får träffa studenter som läser här i Norrköping också. Just det. Mm. Och du, Saga, du har ju läst en bit in nu på programmet. Mm. Hur ser en vanlig dag ut för dig? Både nu under distansläget i pandemin, men också innan. Hur är en vanlig studentdag för dig? Ja, jag är ju då på min 4:e termin. Så som du säger så har jag studerat ett tag. Ja, det senaste året har det ju varit mycket på distans. Och då ser en dag ut som så att man har seminarium. Oftast någon gång i veckan. Föreläsning på datorn. Så då sitter man hemma framför Zoom eller Teams. Och kollar på föreläsningar och kollar på seminarium. Och sen har man egen studietid där man själv får ta ansvar att läsa ikapp litteraturen och så. Det var ju ett tag sedan, det var ju 2019 då som jag var, när det var vanligt eller vad man ska säga. Och då, det såg ju i princip likadant ut, bara det att man är i skolan, på universitetet. Mm. Att man har seminarium oftast någon gång i veckan, föreläsningar någon gång, några gånger i veckan. Och sen egen studietid. Så det ser ju, det har sett likadant ut, bara att man nu är hemma. Mm. Och tidigare var vi här på campus. Just det. Och där ordet seminarium är någonting man hör mycket på universitetet. Vad betyder det för någonting? Ja, jag vet inte exakt betydelse så. Men det är... alltså man kan tänka lektion typ. Ah, alltså ah. Att man har en, på en föreläsning då är det oftast en föreläsare som pratar. Och så är det många som sitter och lyssnar och det är inte så interaktivt. Nej. På ett seminarium så är det mer arbetande. Mm. Det kanske är mindre grupparbeten man gör. Alltså, men att det finns en lärare där i rummet samtidigt. Mm. Så det är väldigt skönt att ha seminarium. För då får man liksom chans att så här bearbeta det man kanske hör på föreläsningen. Eller läst i litteraturen. Och liksom prata och träffa sina klasskamrater som studerar samma sak. Mm. Det är väldigt givande att liksom kunna prata om det man är med om. Ja, vad skönt, vad kul. Mm. Mm. Och på tal om det här med litteratur då, hur funkar det? Måste man skaffa böcker och sådär själv? Måste man skaffa dator själv? Vad är det som gäller med sådana material? Ja, böcker finns ju att låna på biblioteket. Vi har ju ett bibliotek här. Det går ju även att köpa själv. Jag har köpt min studentlitteratur på egen hand. Mm. Och det har jag gjort via Marketplace på Facebook är bra. Eller om man köper av en student. Men jag har gjort på det sättet. Det finns väl vissa, man läser ju en del artiklar och så. Och då kan man ladda ner det på datorn. Och det är väl bra att ha en dator skulle jag säga. Mm. Men det finns ju även datorer här på biblioteket. Just det. Men det är bra att ha en dator om man har en skulle jag liksom säga ändå. Mm. Ja. Så dator och kurslitteratur. Ja. Hur vet man vilken litteratur man behöver? Får man veta det på något sätt? Ja, man brukar ju få en litteraturlista som finns att hitta på så här kurssidan. Kurssidan. Just det. Ja. Precis. Och när man då istället ute på VFU då antar jag att då läser man inte lika mycket så sätt utan man undervisar mer och man är med i praktiken så där. Vad tycker du har varit bra med att ha VFU? Vad har du tagit med dig av att vara ute på praktik? Jättemycket. Mm. Det är väldigt skönt att känna att man, framförallt nu när det har varit som det har varit det här året så har ju VFU varit ett tillfälle där man faktiskt får träffa människor, vilket man kanske inte har gjort så mycket. Man har suttit hemma liksom och
Så det har varit väldigt uppskattat nu skulle jag säga. Mm. Men det är ju jätteviktigt med VFU för att man får prova på yrket. Man får se hur det fungerar. Och redan väldigt tidigt i liksom utbildningen får man gå ut på VFU. Vilket är väldigt bra, för då vet man om det är någonting för en eller inte. Mm. Så att jag tycker att det har varit jättebra. Det är jättenyttigt att komma ut och se hur arbetet fungerar i praktiken. Just det. Så jag tycker det är jättekul med VFU. Mm. Kul. Mm. Får man vara vart man vill, Johanna? Eller funkar det? Får man välja själv vart man ska vara som student på VFU? Nej, man får inte välja själv. Det får man inte göra. Alltså, LIO har avtal med många olika kommuner. Mm. I både Östergötland och sen, men även i södra Sörmland. Och sen såklart i Småland då, kring Västervik och Hultsfred. Och där kan man önska som student att jag vill gärna vara i Söderköping till exempel för att man bor där. Eller jag vill gärna vara i Linköping för jag bor där. Men man kan inte önska specifika förskolor. Det man däremot kan göra är att man kan säga jag ska inte vara på den här förskolan för där går mitt barn. Eller den här förskolan har jag tidigare arbetat på. Och anledningen till att man inte ska vara där man själv har barn eller där man själv har arbetat eller vikar eller sådär. Det är för att när man är ute på VFU då ska man få vara student. Mm. Då ska man inte vara vikarie och man ska inte vara förälder utan då är man förskollärarstudent. Mm. Så, men under sin BFU-period så byter man också. Eller under sin studieperiod så byter man BFU-plats. Så den platsen man är på i början, den kommer du inte vara alla gånger sen. Utan någon gång under din studieperiod så kommer du byta och vara på någon annan förskola också. Just det. Mm. Och om man vill göra VFU utomlands, går det att göra också? Det går jättebra. Mm. Just nu så har det varit lite skralt med det i och med corona. Men annars så uppmuntrar vi studenter till att göra en VFU-period utomlands. Så där har vi avsatt framförallt termin 5. Där ligger en ganska lång VFU-period som passar lite extra bra att göra utomlands. För då har man blivit lite varm i kläderna på utbildningen och sådär också. Mm. Och LIO har avtal eller samarbetar med flera olika förskolor i världen, bland annat i USA och Danmark och Indien. Men man kan också som student hitta sin egen VFU-plats utomlands. Mm. Om man jättegärna vill göra VFU i Japan till exempel och så har inte vi något avtal med någon förskola där, ja, men då kan man själv hitta en förskola i Japan och komma överens liksom med någon där att man får komma dit och sen så tar jag som programansvarig då ett beslut om att ja, men du kan göra det här som en VFU-period eller du kanske kan läsa på något annat sätt där och åka dit ändå. Mm. Kul, det finns många möjligheter alltså. Mm. Det finns sommarkurs också som brukar vara jättepopulär att åka på. Den går till Indien varje år. Okay. 5 veckor i Indien och den läser man som fristående kurs då. Så både för de här VFU-kurserna och sommarkurserna så kan man ju söka studiemedel. Så då har man ju också bitvis en inkomst när man gör det här utomlands. Det. Man behöver inte bara betala massa för det. Nej. Vad skulle du säga är den största fördelen med att vara utomlands en VFU-period eller en sommarkurs? Jag tror att den största fördelen är att få nya perspektiv. Mm. Att vi kan ju liksom bara erbjuda så mycket på något sätt på utbildningen i Sverige. Mm. Men förskola ser väldigt olika ut på olika platser i världen. Mm. Och det tror jag bara att liksom få känslan för det och få uppleva det är jätteviktigt för en själv. Sen är det såklart en väldigt bra grej att skriva på sitt CV. Mm. Att man har den typen av erfarenheter också. Och förskollärarprogrammet har nu också något som kallas för internationell profil som man kan ansöka om. Men då måste man ha läst mer än bara en VFU-kurs utomlands. Då måste man ha gjort lite mer. Men att få den här globala profilen då, som det heter, är också något som står på ens examensbevis. Då. Just det. Om man då har kommit in sen, man har tackat ja, man ska börja plugga till förskollärare här. Det är ju nytt för många, det här med att plugga på universitetet. Vilken hjälp och vilket stöd finns att få, Jeanette? Bland annat finns ju jag som studievägledare. Vi är totalt ett 40-tal studievägledare, men jag ansvarar då speciellt för alla studenter på förskollärarprogrammet. Och det är framförallt om man kanske behöver anpassa sin studiegång. Man är intresserad av utlandsstudier, så kan man få information om det. Man kanske vill diskutera eventuellt studieuppehåll eller avbrott, om man inte trivs så kan man komma till mig och diskutera och vända och vrida på de alternativ man har. Utöver det så har vi en studenthälsa
Och de jobbar mycket med förebyggande åtgärder. Man kan exempelvis gå dit om man behöver extra samtalsstöd eller få kontakt med en sjuksköterska. Mm. Vidare finns språkverkstan. Det är ju mycket skrivande här, liksom akademiskt skrivande på både svenska och engelska. Och många tycker att det är ganska jobbigt. Mm. Och då kan man gå till språkverkstan och få lite extra stöttning i det. Och även muntliga framställningar om man tycker det är jobbigt att stå och prata inför större grupper. Så kan man gå dit och träna och få lite feedback. Mm. Studenthälsan nämnde jag lite. Och sen finns det ju även studenter som är i behov av extra pedagogiskt stöd. Mm. Och exempelvis på det skulle kunna vara läs- och skrivsvårigheter om man kanske har dyslexi eller liknande. För att kunna få det extra pedagogiska stödet så behöver det vara en långvarig eller permanent funktionsnedsättning. Men då kan man exempelvis få tillgång till förlängd skrivtid eller att man kan få sitta lite mindre sal när man skriver tentor och liknande. Mm. Så det extra stödet finns också. Just det, finns mycket stöd att få om man behöver det. Absolut. Mm. Vi har ju också någonting på lärarprogrammet som kallas för studiementorsprogrammet för nya studenter. Vad är det för någonting? Ja, det är som Saga kan man säga. Det är lite äldre, så här, erfarna studenter som finns med den första terminen. Och de är ju liksom experter på programmet och har själva varit nya. Mm. Och oftast liksom väldigt lättillgängliga och ett bra stöd inledningsvis. För det är väldigt mycket information man ska ta till sig de första veckorna. Mm. Och även om man sitter på föreläsningen och får det här matat så kommer man inte orka ta till sig allting. Mm. Och då finns de här studiementorerna som man kan ta kontakt med. Om man liksom vill ha de här tipsen exempelvis på bra litteratur och lite studieteknik. Och hur lägger du upp din vardag och din tid för att lyckas med studierna på ett bra sätt. Så finns studiementorerna. Och de kommer även ut klassvis och håller informationen första terminen. Mm. Så en förlängd arm till lite mer erfarna studenter kan man säga. Vad skönt att ha det stödet också av äldre studenter. Precis. Så. Ja. Och Saga, du flyttade ju hit. Från Gävle, eller hur? Ja. Och du har hittat en bostad. Ja. Det är ju någonting som många funderar över. Ska jag hitta bostad? Hur funkar det? Mm. Vill du berätta lite om din resa till att hitta lägenhet här? Absolut. Ja, jag flyttade hit från Gävle och var ju otroligt nervös och stressad över så här, var ska jag bo? Finns det någon ledig lägenhet? Och jag var beredd på att egentligen bo vart som helst. Jag kunde tänka mig att bo i korridorsrum, dela lägenhet eller alltså vad som helst. Mm. Men jag fick ju min bostad via studentbo. Som är ju ett väldigt bra tips för blivande studenter att gå med där, hålla koll där. Och framförallt under sommaren, för då, det var så jag fick min lägenhet. Då räknar de liksom inte med poängen utan det är mer så här först i kvarn. Mm. Och de prioriterar nya studenter. Och det var så jag fick min genom att jag var snabb på att anmäla intresse. Just det. Så det var jättesmidigt verkligen och det gick hur bra som helst och så. Mm. Och de flesta jag känner har ju fått studentlägenhet eller lägenhet på annat sätt via kontakter eller så. Men, eller korridorsrum, det finns ju en hel del. Mm. Så det löser sig med bostad? Ja, det skulle jag säga. Mm. Något annat som man hör mycket om oss studenter är ju att vi bara äter nudlar, har inte råd att göra någonting. Hur upplever du det med ekonomin? Går det att få ihop det eller måste man jobba extra? Eller? Jag har inte jobbat förrän nu. Nu har jag börjat jobba lite så här på sidan av. Och jag har ändå studerat i 2 år. Och känt att jag har behövt den tiden för att komma in i mina studier. Så jag har valt att inte arbeta. Och det tror jag har att göra med lite hur man är som person. Mm. Vissa kanske känner att de behöver ha flera bollar i luften. Och vill tjäna pengar, mer pengar på sidan av. Då kan det ju vara ett alternativ. Men som Jeanette sa så tror jag också att det är viktigt att man ger studierna den tiden som krävs att komma in i det. Mm. Och ekonomin har för mig inte varit ett problem eftersom att jag känner att jag klarar mig på, eller har klarat mig på CSN. Mm. Och
när man bor, om man har en studentlägenhet eller bor i ett korridorsrum, så det är många av dem som också har 10 månaders hyra. Mm. Så betalar man ingen hyra på i juli och augusti eller juni och juli eller vad det är. Mm. Vilket är jättebra. Mm. Så det finns ju, det känns som att det liksom är, man kan klara sig väldigt bra skulle jag säga på CSN. Mm. Jag har gjort det i alla fall och jag är väldigt glad att jag lät mig själv liksom komma in i studierna och fokusera på mina studier. Mm. Så om man planerar rätt så går det bra? Liksom. Ja. Mm. Ja, men det tror jag. Mm. Det skulle jag säga. Ja. Mm. Sen vet jag att du är aktiv i lite olika föreningar och är med mycket. Hur ser det ut på LiU? Finns det många föreningar och vad kan man göra i de här föreningarna? Ja, jag är ju med, nu är jag med i vår sektion som vi har här, lärarsektionen, Norrköpings lärarsektion, NLSEC, där jag är med som utbildningsbevakare. Jag har även varit med i utskottet, Lärsex, vilket är vårt mästeri, lärarnas mästeri. Och NLSEC är ju till för studenterna och deras, att de ska trivas på campus, att utbildningen ska hålla en så god kvalitet som möjligt. Lärsex är ju till för det här studiesociala, håller i aktiviteter, håller bland annat i mottagningsveckorna och så vidare. Så att det finns väldigt mycket och det finns väldigt mycket kul. Men för lärarstudenter så är väl NLSEC och Lärsex aktuellt. Liksom. Just det. Och du nämnde det här med mottagning. Mm. Det är någonting som det pratas mycket om och sådär, med nolle P och sådär. Hur har det varit nu under corona och hur kommer det bli? Kommer det bli någon form av mottagning? Ja, förra året så satt vi ju i den sitsen att vi, ja men det var corona och kom en del restriktioner. Så vi hade 2 mottagningsveckor men vi hade begränsat med aktiviteter. Mm. När jag hade mitt nolle P, när jag började studera, så var det ju aktiviteter i 2 veckor varje dag i princip. Det gick ju inte riktigt då förra året på grund av corona. Men vi hade en hel del aktiviteter och även aktiviteter på Zoom. Just det. Så att vi hittade många bra lösningar och det blev jättebra veckor. Mm. Och som jag förstår det så kommer det bli så även i år. Mm. Att det kommer bli aktiviteter, det kommer bli mottagningsveckor, men med vissa restriktioner. Mm. Så man kan vara lugn att man får ett varmt välkomnande i alla fall. Absolut. Ja, vad skönt. Mm. Vi ska gå över på lite frågor. Mm. Och jag tänker, första frågan kan vi ta till dig, Jeanette. Hur ser arbetsmarknaden ut? Hur ser läget ut när man är nyexaminerad? Jag skulle säga att arbetsmarknaden är god. Speciellt när man har sin legitimation färdig och klar. Jag vet inte vad du har att komplettera det med, Johanna, men det ser väldigt bra ut, så kan man väl säga. Alltså förskollärare behövs och det behövs inte bara regionalt om man tänker Östergötland, utan förskollärare är ett bristyrke på många ställen. Mm. Så de som går ut nu sitter i en bra sits för att förhandla löner och liksom hitta en förskola som man gärna vill vara på. Just det. Mm. Finns goda möjligheter till jobb alltså. Absolut. Mm. En annan fråga handlar om VFU, att om man har jobbat, kan man tillgodoräkna där man har jobbat, sin yrkeserfarenhet? Hur funkar det, Johanna? Ja, det kan man kan ansöka om att få tillgodoräkna. Mm. Och när det gäller första VFU-perioden, då lämnar man i sådana fall in papper på vad man har för tidigare erfarenhet och behöver man kunna styrka det ifrån sin tidigare arbetsgivare till exempel. Mm. Men sen kan man även tillgodoräkna eventuellt termin 2 VFU, det är en lite längre VFU-period. Men där behöver man också komplettera med att lämna in skriftliga uppgifter. För där är det vissa kursmål som vi inte bara kan bedöma genom att man har varit ute och arbetat tidigare. Mm. Men så i alla fall, de 2 första kurserna finns möjlighet att tillgodoräkna om man uppfyller de kraven som vi har då. Just det, superbra. Det man ska vara medveten om bara där, det är att
Om man tillgodoräknar, då läser man ju inte på heltid på programmet. Mm. Och det gör ibland att vissa studenter känner att de backar, att jag vill göra den där VFU:n i alla fall. Mm. Dels för att liksom komma in i kurserna ordentligt, men också för att kunna få studiemedel på heltid. Precis. Så att det är viktigt att komma ihåg det, tänker jag. Verkligen. Vi ska ta och runda av alldeles strax, och innan vi gör det så skulle jag vilja be er ge det bästa tipset ni har för nya lärarstudenter. Vi börjar med dig, Jeanette. Jag tänker så här, att de bästa och mest framgångsrika studenterna jag har stött på här genom åren, det är de som har rätt mindset, som har rätt inställning till lärande. För det är ganska tufft att plugga på högskola och universitetsperiodvis. De flesta kommer misslyckas med någon tenta någon gång under sin studietid. Men att liksom ha rätt inställning och våga kavla upp ärmarna och tänka att tråkigt, jag misslyckades, men kolla, jag klarar de här bitarna, nu vet vad jag ska träna mer på. Och planera in och genomföra ett nytt omtenta tillfälle. Det är de som når examen och lyckas. Så uthållighet skulle jag säga är viktig här. Johanna? Alltså jag vill nog vara lite tråkig kanske att säga disciplin. Men alltså, jag skulle vilja säga att de som jag ser som lyckas väldigt bra, det är föräldrarna. Alltså de som har barn. Och det tror jag inte har att göra med att man kanske är lite äldre, utan det har nog framförallt att göra med att man sitter från 8 till 4. Man gör det, liksom jobbar i förväg, för man kanske måste vabba. Och det här liksom disciplinerat att hålla på sina tider, det ser jag funkar väldigt bra för många. Disciplin alltså. Saga, något tips? Ja, jag skulle väl säga att jag tycker att man ska våga. Våga prova nya saker som känns främmande. Men liksom lita på att det kommer bli bra och det kommer bli så himla roligt. Men man måste våga. Just det. Superbra tips. Nu har ni massa bra att ta med er. Vi ska avsluta här nu, och om det är någon fråga som ni inte fått svar på, gå in på majdagens sidan och kolla in den. Det finns bra klipp där. Det finns bra information om det mesta där. Annars så mejlar ni ifall det är några ytterligare frågor. Hoppas att vi ses i höst och ha det så bra tills dess. Hej då!